Alltså visst är den fin, våran älskade T3 Synkro. Ni kommer ihåg att vi fick ihop allting till slut. Dennis med viss assistent av Andreas. Ja, men precis. Ja. Det är lite smått sådär. Ja. Det... Men så körde jag iväg och den gick underbart bra ett par dagar. Sen så var det första som hände att det började klonka och skaka i ratten och fruktansvärt. Mm. Och jag har varit med om liknande sak förut. Jag trodde det var lagren så jag körde åt sidan. Min kompis Stickan var snäll att komma och hämta den och körde den till er. Och sen så dessutom då på vägen här så gick den väldigt trögt. Och när jag tankade så märkte jag att den hade dragit typ 5 liter milen. Så det var några saker där. Om vi börjar med det här klonkandet och skakandet i ratten. Vad fasen var det som hade hänt? Vi har den liggandes här borta. Ja. Man kände väldigt tydligt i bilen att den, det var någonting som fastnade i vissa varv liksom. Och så sätt så skakade hela bilen liksom väldigt kraftigt när man körde den. Ja, för det var så här, när jag körde jättelångsamt, liksom, det gick jättebra och så kudunk liksom. Lite som det var ovalt om man körde över en oval. Liksom. Precis. Ja. Vi kollade däck och fälg så att de såg bra ut. Ingenting som är ovalt där. Dubbelkolla lite leder och sånt där. Hittade att ena styrstaget på vänstersidan, den var lite glapp. Orsakar inte det här skakandet dock. Bägge spindlarna nedre på båda sidor. Glappa också. Men inte heller någonting som orsakar ett sånt skakande. Sen så kommer vi till den här. Och knuten här ute, den har sett sina bättre dagar. Så att den... Ja, nu... V-drivaxeln alltså? Ja, precis. Ja. Det här är liksom delen ute vid själva hjulet då. Mm. Så att det som har hänt det är att den binder sig ungefär i ett sånt här läge. Mm. Och sen så när man försöker vrida den så kommer den nästan och sen så tvingar man den och sen så, ja du ser ju, den går liksom inte att vrida på. Nej. Så att den, man får liksom tvinga den till att kunna jobba i en sån här rörlig... rörelse liksom. Ja. Det ska ju mer eller mindre gå så här. Just det. Och det är ju ganska... Den är hög, eller synkron är hög till... Eller T3 är hög till att börja, men synkron är ändå lite högre. Så det är ganska bra vinklar också. Precis. Så att du förstår ju när den då sitter så där och man försöker vrida den. Mm. Och då ska du få den pucken här nere istället. Just det. Då blir det liksom ett jättehopp i hela bilen. Men alltså jag utgår ifrån, ja, kom du Andreas här, du får vara med också. Men, jag står här och lyssnar och tittar. Men jag tänker du då som, eftersom den här bilen är ju, den är ju nästan lika gammal som du. Aha. Ja just det, ja, eller typ. Ja. Men, ja, men så här om man tänker, en fyrhjulsdriven... En fyrhjulsdriven är bara 25. Ja, precis. Ja, det är den. Okay. Ja. Ja, men det jag undrar är lite, vad, förmodligen är den här original 90 då, 34 år sedan. Är det för att jag har kört entusiastiskt? Så är det någonting som har knäckts? Eller är det så att den bara hade kommit till slutet på sin livscykel? Liksom? Jag tror nog mer på att den har, den är släten. Mm. Ja, med tanke på att själva damasken... Det var så här vi plockade ur den. Okay. Så att, ja, det är inte mer än förväntat att det kommer in smuts så det kommer in vatten och stenar och diverse grejer. Men då blev det lite andra grejer när ni ändå var där. Så att den här drivknuten, höll jag på att säga, drivaxeln är bytt. Vad blev det mer då? Ja, men det vart ju spindlar på båda sidor, nedre. Och även ett styrstag då. Mm. Jag vet inte, är det några delar kvar som ni inte har bytt? Alltså, jag vet inte. Ja, den här ser ju lite vissen ut. Ja, ja, det är lite tejp där. Ja, vi får se. Kanske så här. Sen vet jag att det stod någonting i något papper om de här. Ja, de måste vara på. De ligger faktiskt i bakluckan. Ja. Men eftersom stereon inte funkar och jag tog av dem för att tvätta den i en automattvätt en gång så tänkte jag, vad fan, jag orkar inte. Nej, så att de blev kvar. Ja. Man kan ju alltid ha någonting i dem. Ja, jag får ett... En blomvas kanske? Ja, precis. Man vet aldrig. Men det här med att den gick lite... Den gick ju bra jämfört med hur den har knackat och tjutit och klinkat och klonkat. Men
Den drog väldigt mycket bensin och den kändes lite trög. Precis. Vad hände? Alltså för ni börjar nu börja med den, men alltså ni höll på ett tag innan. Nej, nu får jag inte smita, men ni höll på ett tag för jag berättar, du berättar för mig nu. Tändstiften såg inget kul ut. Nej, tändstiften var igensotade och det är så mycket sot som det var på dem, så brukar det inte vara det på så kort körning. Nej. Så den gick ju väldigt, väldigt fett. Mm. Alltså den får för mycket bränsle och för lite luft. Mm. Och då Dennis, eller Poirot som vi kallar dig, bildetektiven, du hittade en sladd här helt enkelt. En sladd med en sån här konstig grej ändå. Ja. Nej, men efter mycket sökande och mätningar och liksom det mesta olika grejer så provar jag att plugga ur den här. Och vad är då det här? Det här är en lambdason. Den mäter avgasvärden och liksom kompenserar då. Den skickar signaler till motorstyrboxen för att säga till liksom vad det ska för blandning och liksom allt sånt där. Ja. Just det, för det var ett uttag på katalysatorn som jag, där du sa, men här ska landas om den. Så det är där den pluggas i. Alltså. Precis. Och antagligen så har det blivit någon typ av kortslutning i den här som gör att när den här skickar en viss typ av signal, den ska ligga på runt 500 millivolt. När den skickar, nu kommer jag inte ihåg om det är över eller under det, så tror bilen att den går för magert, vilket gör att den skickar på en full rich-läge. Och då skickar den all soppa den behöver för att kunna ha bilen igång. Och då sotar igen och den drar 5 liter milen eller vad det då kan vara. Precis. Okay. Så att när jag drog stifterna på den igår så de ser ungefär ut som den där. Och kolsvart, det skulle alltså de inte riktigt göra. Så att efter en provkörning utan lambdason så hade de rensat ur sig mycket mer. Mm. Men vi kände ändå att det är bra att byta stiften ändå. Så att det är liksom nytt och fräscht och sådär. Ja, så att nu... Men det var ju en intressant, för en sån där sak som man inte tänkt på. Ja, men det är ju ändå försvarligt gammal bil liksom, så att det är så. Men nu går den bra. Men det blev ju lite grann det där, bara så här. Andreas, kan du byta avgassystemet bara på folkabussen? Ja, det fixar vi imorgon eftermiddag. Ja, exakt. Och sen så slutar det med halva motorn också. Men en sak, det har vi ju fått se i den här lilla serien som det blev. Mm. Men en sak tycker jag, vi behöver inte nämna några företag eller sådär, men det har varit lite knöligt att få fram delar alltså. Ja, det har det varit. En del har sagt att de har det på hyllan och ska skickas och så tar det 3-4 veckor och så får man ringa och höra av sig och sen så tar det någon vecka till innan de dyker upp. Mm. Det har varit lite så där. Mm. Och sen så var det faktiskt, vad var det nu när du grävt fram något begagnat då? Nej, vi sökte begagnat på drivaxel. Mm. Fanns inte på original att få tag på drivaxel, utan då hittade vi på ett ställe i Tyskland en ny drivaxel. Mm. Den enda som fanns kvar i Europa. Oj, jösses. Ja. Men det är den värd. Det är den värd. Ja. Så den la vi rabarber på. Ja. Ja, men vad skönt. Men tack så jättemycket. Då lever folkabussen igen och får ge sig ut på lite vintervägar så får kadetten vila, tänker jag. Ja, det kan vara bra.